När jag ska lösa den här ekvationen, x plus 3,5 inom absolutbelopp lika med 8, så får jag två stycken alternativ. Antingen så är ju x plus 3,5 just lika med 8. Så jag skriver det 3,5 här. x plus 3,5 är lika med 8. Sådär. Det andra alternativet det är ju att x plus 3,5 är lika med minus 8. och sen När jag tar absolutbeloppet på det så blir det plus 8. Så Jag har alltså ett annat svar som är 2 x plus 3,5 är lika med minus 8. Och så löser jag de här båda var för sig. Jag tar och subtraherar med 3,5 där på båda sidor. Och då får jag att x är lika med 8 minus 3,5. Det blir 4,5. Och det andra alternativet är att jag subtraherar 3,5 på båda sidor. Så får du att x är lika med 8, 9, 10, 11 minus 11,5. Sådär. Så där har jag mina två lösningar.